Tjena YouTube. Idag är det inte kebab som gör intro, för det är berget. Idag är vi på kebab. Kör en challenge, en väldigt rolig challenge, där han bara får använda handtrafföl. Pot och medkits och allting är tillåtet. Gillar du det här kebab gör på YouTube, att berget gör intro idag, så får ni gärna prenumerera på kebabs kanal, lägg en tumme upp och trycka på ringklockan, och så njuta av videon. Ha det gött. Hi. Vill du göra mitt nästa intro, lämna en like, skriv i kommentarsfältet att du vill göra nästa intro, så kanske jag väljer just dig. Vad händer om jag hittar bara grenades då? Okej, så det här första lådan jag hittar, det är det vapnet jag får använda resten av gamet. Nej. Okej, jag får bara använda snipers då alltså. Inte bara snipers, utan bara hunting rifles. Alltså, är denna ens möjlig att vinna? Går det att vinna med bara hunting rifles? Maskbomben, vad kör du? Jag kör det vapnet jag hittar. Det första vapnet jag hittar, det är det enda vapnet jag får köra med. Nu hittade jag en hunting rifle. Ooh, två hunting rifles. Nice. Men varför droppas den? Ooh, nej, det var ingen hunting rifle. Combat shotgun, stinkisar, medkit för dock typ. Äh, det här är omöjligt alltså. Hur fan ska jag träffa henne? Hur ska jag träffa han här? Ha, helt ärligt. Kom då. Jag hör dig. Kom då. Jag är så jävla rädd. Så jävla rädd. Där är han. Tony. Kom igen. Oh my god, vad feg han är. Ja då! Easy! Oh, en feting, det får jag ta. Fan. Fan. Fan! Han är så jävla dålig. Det är fan svårt att träffa med de här nu när man bara får köra med de här. Egentligen är jag ju bra med hunting rifle. Där har vi han. Oh, det är fortfarande fotbollsskinnet. Så han lever fortfarande. Kom till mig då, ska jag visa vem som bestämmer. Kom då. Kom nu då, jag är med så. Så ja. Oj, oj, oj. Tre kills. Merry Christmas. Vad i helvete. Går det att vinna med bara hunting rifles? Har vi en till? Ja, oh, det är rakt i facet på honom. Fy fan vad gött.
3 hunting rifles. Let's go. Okej, så nu kan jag göra så här. Jag kan så bam, bam, bam. Jag vill hitta någon och döda för att jag får lite panik. Jag får bara springa runt här. Där har vi en. Nej, han är taggad. Han är så låg den här killen. Nej, han andra kommer få honom. Snälla. Vad tog den här killen vägen nu då? Vad hade han för skin? Rött va? Rött skin sprang runt som en noob. Fan tog han vägen. Han har 10 HP. Jag vill ju hitta han så jävla gärna. Är det han som sitter här tror ni? Är det han här? Nej, här är ingen. Ah, rip. Där är han! Det är han! Det måste vara han. Om inte två personer samma skin. Där har vi en till. Nu är det fight. Nu ska jag bevisa att det går att vinna med hunting rifle. Men alltså den måste ju vara hit. Poppa denna lite lätt. Ja då! 5 kills. Oj, jag får nog inte använda traps heller va? Taggad en gång. Så jag har inte allt laddat. Tåja. 6 kills, let's go. Go for gold. Sex kills, 8 kvar. Det börjar närma sig. Det går att vinna genom att bara använda hunting rifles. Förstår ni detta YouTube-klippet eller? Jag har väl sett min serie på YouTube. Jag gör massa sådana här. Går det att vinna? Jag har testat att vara en kaktus. Testat att spela med sämsta grafikinställningarna. Nej, det här verkar vara ett svettkille. Jag behöver lite mats. Tack. Seriöst, har han en båge? Har han en båge? Riktigt. Jag vet inte hur jag vill ta den här. Jag vill inte vara under honom i alla fall. Oh! Ninja skill lull. Ha det gött, hej hej. 7 kills. Kan du uttala maskbomben? Maskbomben. Var är han? Tanas måste dö. Nej! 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 Han var så låg. Han var så låg. Ja. 5 kvar. 7 to go. Var är han då? Sitter han där uppe? I alla fall kommer detta göra ont.
Jag vill ha eller inte ha minis, jo, där. 4 minis, gött. Han är där uppe. Okej. Kommer detta upp på YouTube? Ja, det kommer det göra. Det är därför du ville att jag skulle säga maskbomben. Att du kommer höra ditt namn på YouTube. Jag har varit med en del i ett tag nu i branschen, så jag vet ju när folk vill bli vill höra sitt namn. Men maskbomben, jag kommer ta med det. Klart du ska vara med på YouTube. Maskbomben for president. Jag ska med vara så jävla feg och sätta mig här uppe. Åh nej, du skojar. All right. YouTube och Instagram, eller YouTube och Twitch. Svaret är nej. Det går inte att vinna ett game med bara hunting. Och där har vi det avklarat. Aldrig mer hunting challenge.